I många familjer är ett jämlikt föräldraskap viktigt. Det kan handla om rättvis fördelning av arbetsinsatser i hemmet, att barnet ska få knyta an till alla sina föräldrar eller att dela på matningen. Ibland är det självklart att den som fött barnet ska amma, antingen helamma eller i kombination med flaskmatning. I andra familjer är amning inte aktuellt av olika skäl och barnet får istället bröstmjölksersättning från början. Den här filmen riktar sig till er som har funderingar kring att kombinera amning med andra matningsmetoder. Att kunna trösta och mata sitt barn är en fin känsla, oavsett om man fött eller inte. Amning är inte bara mat utan också närhet och relationsskapande. Amning kan väcka känslor av avundsjuka eller utanförskap för dig som inte kan mata barnet. Det kan kännas som en utmaning att få till ett jämlikt föräldraskap och amningen upplevs kanske istället som ett hot. Du som ammar kan å andra sidan känna dig låst vid barnet eller ha skuldkänslor gentemot den förälder som inte ammar. Ibland kan det uppstå en konflikt kring matningen. En del familjer väljer att dela på matningen. En variant är att du som har fött barnet pumpar ut bröstmjölk som ges av dig som inte har fött på flaska eller via tillmatningssätt. Vissa samammar, alltså att fler än en förälder ammar. Det är möjligt att få igång en mjölkproduktion fast man inte burit barnet. Prata med er barnmorska om ni är intresserade av att samamma. Andra familjer väljer att delamma, alltså att amma och ge ersättning på flaska. Det är bra att känna sig trygg med att amningen fungerar innan man introducerar flaskmatning. För att minska risken att störa amningen är det bra att veta lite hur mjölkproduktion fungerar. Mjölkbildning styrs av tillgång och efterfrågan. Ju mer barnet ammar, desto mer mjölk produceras. Om bebisen äter via flaska kan det vara lättare att upprätthålla mjölkproduktionen om bebisen får utpumpad bröstmjölk i första hand. Varje missad amning kan behöva ersättas med ett pumptillfälle för att hålla mjölkproduktionen igång och för att minska risken för mjölkstockning. Vissa barn kan kombinera bröst och flaska och äta både bröstmjölk och ersättning. För andra är det svårare och barnets tarmar kan ha svårt att anpassa sig. Ni behöver lära känna just ert barn. Var lyhörd för bebisens signaler. Hur reagerar bebisen vid bröstet efter att ni har börjat med flaska? Maten kommer ofta lättare och snabbare i en flaska och med ett annat flöde. Flaskmata gärna med metoden flaskmatning i barnets takt eller paced bottle feeding, där man försöker efterlikna hur barnet äter då det ammar och barnet får jobba för att mjölken ska komma. Första tiden med en bebis är full av känslor. Ni är inte ensamma. Det går att skapa ett jämlikt föräldraskap oavsett hur ni gör med matningen. Ni kan behöva ägna mycket tid tillsammans åt att lära er tolka barnets signaler. Kom ihåg att det är lika viktigt att värna om relationen mellan er föräldrar. Försök sätta ord på de känslor du kanske inte är stolt över att ha. Lyssna på varandra. Ni behöver bli ett bra team. Gör amningen eller matningen till ett gemensamt uppdrag. Amning kräver tid och energi och den som ammar kan behöva stöd. Ta hand om varandra. Ni är båda viktiga eftersom det är ett stort jobb att vara förälder. Det är också underbart att vara förälder och det är fint att kunna dela det med varandra. Föräldraskapet är livslångt och relationen mellan dig och ditt barn kommer att byggas, stärkas och förändras under lång tid framöver oavsett hur ni väljer att mata ert barn.